Jag har hittat garn som jag gillar. Så nu måste jag hitta en virknål som passar. Så jag gör en liten vikning så här och så kollar jag med första virknålen. Så. Och då ser vi att garnet är ganska tjockt i förhållande till virknålen. Det ska liksom ligga mera jäms med spetsen här. Så då tar vi och tittar på nästa virknål. Kan den här vara rätt? Ja, det här ser riktigt, riktigt bra ut. Så ser det ut. Och så kan vi kolla en virknål till. Och då ser ni att garnet ligger liksom in och spetsen sticker ut, så den här virknålen är stor. Nu behöver den större och den mindre virknålen behöver absolut inte vara fel. Den mindre kanske jag vill använda om jag ska virka hårt. Eller om jag själv virkar väldigt löst, då är det ju bra att ta en mindre virknål, alltså den här. Om jag virkar löst så är det bättre att ta en som är lite mindre. Och samma sak fast tvärtom då. Om jag virkar löst så kan det ju vara bra att ta, eller om jag virkar hårt menar jag, så kan det ju vara bra att få hjälp med att virka lite lösare med att ta en större virknål. Så det var det om att välja virknål. Ja, då ska vi ta och göra en ögla. Vi har en liten tamp här och den räcker till lagom för att fästa in i arbetet senare. Så att det gäller att ha en liten tamp. Så ska vi göra öglan. Vi lägger tråden runt pekfingret. Så. Och så stoppar vi in tråden och drar upp den så där. Och så kan vi dra lite i garnet och se vad som händer. Så. Öglan löpte igenom och försvann. Vi gör om det igen. Så. Och så dra upp där. Så. Och nu, istället för att göra så att öglan försvinner, så stoppar vi in virknålen, för det är det som är början nu. Så där. Inte för hårt. Lite lagom så där. Så. Ja. Nu har vi öglan och vi har virknålen. Och här är tampen, den får ligga däråt. Och här har vi tråden som kommer från själva nystanet och det är det vi ska ta hand om nu. Nu ska vi sätta tråden runt pekfingret där. Och så lägger vi bara det här fingret bredvid. Och sen ska det där fingret inunder, så. Och så lillfingret över sådär. Nu ligger det rätt. Så. En gång till. Pekfingret. Nästa finger. Och så ner med det där fingret under där. Och så lillfingret. Sådär. Och sen är det virknålen då. Ja, jag håller ju i här då till att börja med. Så. Och sen så gäller det att hålla virknålen och den håller jag så. Och sen är det dags att börja virka. Och då ska vi göra det i nästa videosnutt. Nu har vi tråd, alltså garnet och virknålen ligger rätt. Allting är rätt. Öglan är gjord. Nu ska vi börja virka luftmaskor för att kunna börja virka våran fyrkant. Och den här fyrkanten, när den är klar, då kan du göra en toffla, du kan göra en docka, du kan göra en grytlapp. Nu börjar vi. Vik ner virknålen lite grann. Ta tag i tråden. Dra igenom. Och låt det vara lite löst så här så att inte den här första kanten blir för hård.
En gång till. Ner. Upp. Ser hela jag vrider. Det blir en vana. Det kan vara jobbigt nu i början, men det kommer. Och så igenom. Det handlar ju om att du ska hämta tråden och dra igenom. Hämta tråden, dra igenom. Och vi ska samtidigt räkna. Jag tänkte att vi skulle göra 20 luftmaskor. Och då är det så att den här första, det är öglan som satt på kroken och den ska vi inte räkna med. Så vi har gjort 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, nu ska vi börja virka fasta maskor. Vi börjar varje varv med att göra en luftmaska. Så. Och sen så räknar vi till tredje luftmaskan ifrån nålen. En, två, tre. Där ska vi börja. Ner med virknålen i maskan och dra upp tråden. Nu har du två maskor där. Dra igenom tråden genom båda maskorna. Det var första maskan. Ner. Och igenom. Ner i maskan. Hämta tråden, garnet. Och virka igenom, dra igenom båda. Ner i maskan. Dra upp tråden. Och dra igenom. Så. En, två, tre, fyra maskor har vi gjort nu. Det ska bli 20 stycken om jag räknar rätt. En. Nej, fyra sa vi. Det här är femte. Ja, femte. Sex. Sju. Tio. Det är halvvägs. Ni kan ju faktiskt pausa och ni kan gå in på inställningar och köra slow motion om ni vill. Nu så. Nu tar vi den elfte. 12. Nu 12. Upp och igenom. Ner i maskan. Hämta upp tråden och dra igenom. 13. 14. 15. 16.
Och 20. Nu har ni gjort första varvet och vi är tillbaka på den sidan där du har tampen. Det kan också vara bra att ha som en liten märkning. Så där, då ses vi till nästa varv. Eller rättare sagt, vi kan ju faktiskt vända arbetet nu innan vi börjar med nästa snutt. Så då vänder vi på steken. Så, nu är vi på rätt köl för att börja nästa varv. Varv nummer 2. Nu så ska vi göra varv 2. En luftmaska. Börja alltid varvet med en luftmaska. Och sen så stoppar du ner virknålen i samma maska här. Där är vi. Där ska du ner. Så. En. Två. Tre. Och så virkar vi till slutet där. Du ska ha 20 när du kommer fram till slutet. Så, nu har jag nått slutet på varv 2. Så nu ser det ut så här. Nu virkar jag den 20:e och sista maskan här. Så där. Så. Och så tar vi och vänder på steken. Så. Och så ska vi göra ett varv till innan vi byter färg. En luftmaska. En. Två. Tre. Fyra. Ja, då ska vi byta färg. Så vi sparar en liten tamp så där. Och så ner med virknålen där. Och så drar vi upp den första maskan. Och så en luftmaska. Eller rättare sagt, vi drar upp öglan. Och sen drar vi upp luftmaskan. Så. Och nu är det bara att sätta igång. Och då ner med nålen i samma maska. Dra upp. Dra igenom. Ja, så är det bara att fortsätta. 20 fasta maskor. Och på det här viset så ska vi fortsätta nu. Jag tänkte att den här svarta färgen, eller nämligen färg 2. Det här vita är ju färg 1. Men det är ju det att ni kanske väljer någon annan färg som färg 1 och färg 2. Men det svarta är i det här fallet färg 2. Och då kommer det att stå i mönstret att ni ska göra en luftmaska och 20 fasta maskor i färg 2. Och att ni ska upprepa det i 8 varv. Ja, och så visar jag att ni ska virka varvet ut. Och sen ska ni bara fortsätta upprepa det här varvet 8 gånger. Då har vi färgbyte och med färg 1 så ska vi virka 6 varv nu. En uggla och sen en luftmaska. Och sen virkar vi en fast maska i samma maska. Så. Och sen som sagt var 6 varv vitt.
Och så byter vi till färg nummer två igen. Och vi ska göra fyra varv. Uggla. Luftmaska. Och så en fast maska i samma maska. Så. Och så fyra varv med fasta maskor. Och det ska vara 20 stycken. Så. Ja, då är det dags att fästa trådarna. En stoppnål, en nål. Och så trä upp på nålen och sen stick igenom arbetet så här i kanten. Och så tillbaka. Jag hoppas ni såg det där nu. Så. Klipp av. Vi tar en gång till. Så. Och så en liten snutt tillbaka då. Så där. Och så klipp av tråden. Där. Då har ni tråden ligger här i kanten och den är inte i vägen någonting. Så är det bara att ta bort resten av trådarna på samma sätt.